Det är torsdag den 5 april och vi är tillbaka efter påskhelgen med analys på 12 stycken aktietorgslistade bolag där Tobbe Rosén står för den tekniska analysen och jag tittar lite extra på två av dessa 12 bolag. Dagens bubblare är Storytel och iMint och jag tycker vi kör igång med det förstnämnda som kanske är lite relevant idag, för i morse före öppning offentliggjorde ljudboksbolaget sina abonnent- och streamingintäkter för det första kvartalet. Streamingintäkterna uppgick till 222 miljoner kronor, vilket innebär en ökning med drygt 40% jämfört med samma kvartal förra året. Och vd Jonas Tellander var helt nöjd med tillväxten och framhävde framförallt abonnenterna i utlandet. De växer så det knakar och det har ju aktiekursen också gjort. Sedan årsskiftet är aktien upp mer än 40% och nu är det ju ofta lite volatilt med mindre bolag så här, men det är fortfarande en imponerande start på året. En spännande vinkel som man kan låta snurra runt i huvudet en sekund är kopplingen till Spotify. Det har väl knappast undgått någon att musikstreamingbolaget gjorde sin första handelsdag på New York-börsen i tisdags. Men i prospektet inför listningen nämndes att Spotify specifikt såg ljudboksmarknaden som ett möjligt sätt att växa. Är det ren konkurrens eller öppnar det rent av för uppköp? Det får tiden i alla fall utvisa. Storytel har i alla fall kommit en bra bit ifrån scenen i SVT:s programserie Draknästet för knappt 9 år sedan. Frågan är hur framtiden ser ut. Jag tycker vi låter Tobbe Rosén dra sitt strå till stacken och kommentera aktiemarknaden. Varsågoda. Ja, det är ett spännande läge på de... Ja, faktiskt på alla världens börser. Ska det bli ett handelskrig som eskalerar eller inte? Jag väljer att bortse från sånt här så mycket som möjligt och försöka fokusera på den tekniska bilden. Och tittar vi på de amerikanska börserna när vi har haft så branta nedställ som vi fick i slutet på januari fram till början på februari, så har de i de flesta fall fått ett återtest någon månad senare och väldigt ofta skapat dubbelbottenformation. Och tittar man på dem tillbaka till 1955, så vid liknande utseenden och återtest som vi har sett nu, så har kursen faktiskt i alla fall som jag har tittat på sedan 1955 stått högre både efter en vecka, efter 2 veckor, en månad och 3 månader. Så det borde ju i sig gott. Och dessutom vet vi att april månad är en stark månad både för den svenska och även de amerikanska indexen då. Så det skapar också goda förutsättningar för en börsuppgång. Nu har vi för de svenska delande börsindexen varit ner och testat av den här lågpunkten som vi fick kring den 6 februari. Och som jag ser det så verkar det vara goda förutsättningar för en uppgång nu under kanske någon eller några veckor. Vi får se vad det blir. Vi slänger oss över i grafen och tittar. Idag är det 10 aktier igen. Vi går i bokstavsordningen, så det är från Challenger Mobile ner till Dex Medical. Sen har vi 2 stycken bubblare med och det är Storytel och iMint. Så vi slänger oss in i graferna direkt. Så där ja, då har vi fått fram den första av de 10 aktier som jag ska titta på idag. Och det är Challenger Mobile. Det vi kan se här är ju att aktien efter den här toppen här uppe vid 40 euro ungefär ju har fallit konstant i princip sedan hösten eller vintern 2016. Den här nedgången har ju till en början varit lite högvolatil, svängt ganska mycket men sen börjat stabilisera sig här. Vi har sett primärtrenden 200 dagars glidande medelvärde faller. Vi har fortfarande en svagt fallande trend, men vi har ändå en del små kanske positiva pusselbitar. Vi ser att vi har en tendens till en fallande liknande fallande kil. Vi ser att både den övre och den nedre linjen lutar neråt, men den övre linjen lutar mycket mer neråt än den undre. Om man nu väljer att rita det så här. Och vi kan också se här på slutet att vi har en tendens till i alla fall en lågpunkt som eventuellt är en lågpunkt som suger upp säljtrycket. Lite tidigt att säga, men ser vi att kursen bryter upp över den här fallande motståndslinjen, tar ut de korta och medellånga medelvärdena, så finns det lite förutsättningar för att även den här nivån vid 11 öre ska tas ut. Och då kan vi få en så kallad långsiktig trendskifte, det brukar kalla för en 1-2-3 vändning. Så att det är svagt negativt, men det är absolut en del positiva pusselbitar tycker jag.
Nästa aktie till rakning, det är Klein Scientific. Och här har vi ett snarlikt utseende, kan vi konstatera. Vi hade ju en uppgång upp här mot 24 kronor för något år sedan. Och sen har aktien stadigt fallit. Och nu har vi även här något litet tecken på att den här nivån här nere vid 5,20 ungefär, att den verkar suga upp säljtrycket. Vi har också fått ett par nya högre lågpunkter, och kommer det här nu leda till att vi får följs av, då har gjort det i alla fall här, en ny högre topp som följs den här lågpunkten. Får vi nu ytterligare nya högre toppar som följs av nya högre bottnar, så kan det mycket väl vara så att vi är på väg att bryta upp. I den här aktien, jag var svagt neutral i Challenger, men i den här aktien så är jag svagt, börjar bli lite svagt. Så att jag är neutral, men om vi tar ut de här nivåerna här uppe vid 8,30 någonstans, då kommer jag bli svagt positiv. Nästa aktie är Kola Bitoil, om den uttalas så. Här har jag inte jättemycket data, och det lilla jag ser, det är ju i det närmaste helt platt och trendlöst. Så vi kan se det här som någon form av uppladdningsfas då. Vi ser att kursen pendlar, har ju noterat ju kring de nivåerna som vi fick i samband med öppningen när aktien noterades. Så här vill jag se att det bryter ut från någon av de här nivåerna innan vi ska dra några eventuellt slutsatser för uppgång eller för nedgång. Så bryter det upp över den här nivån vid 21,50 eller vad det nu är, eller ner under den här, så tror jag att det kommer visa den närmaste tidens riktning. Så för tillfället så är jag helt neutral till Colabit Oil. Och nästa aktie, det är Combi Gene. Den har vi här. Och det vi kan se här, det är ju att även, ska zooma ut lite grann så vi ser, även den här aktien har ju fallit ner från den här toppnoteringen här uppe vid 19 kronor. Och noteras med en fallande primärtrend fram till i höstas. Men i höstas så ser vi även här lite grann tecken på att nivån här strax under 2 kronor verkar vara en nivå som suger upp säljtrycket när vi kommer ner till den nivån. Men vi fick ett falskt, en punktering av den här nivån för några veckor sedan, och sen har kursen tagits upp till 20 dagars, den blåa linjen, 20 dagars glidande medelvärde. Vi ser att primärtrenden är i det närmaste helt platt och visar egentligen ingen riktning, och de korta och medellånga medelvärdena skär upp och ner genom primärtrenden, så jag är neutral för tillfället. Men det ser ändå ut som den här branta nedgången som vi hade tidigare här, att den har planat ut lite grann då. Och skulle vi nu få lite högre pivottoppar som följs av högre lågpunkter, så kommer jag placera de signalerna i så fall i den positiva vågskålen. Nästa aktie, det är Community Entertainment. Och tittar på den här aktien så är jag även till denna neutral. Vi ser att efter den här toppen här uppe vid 16 kronor ungefär, så har det varit mestadels neråt. Men även här har vi lite grann tecken på, det är ju inte jättemycket data att gå på, men vi ser ändå lite grann tecken på att den här lågpunkten har följts av en ny högre lågpunkt. Och fortsätter detta mönstret med nya högre toppar emellan, så kommer jag tolka det också positivt. Men jag vill ju som sagt se att den här nivån som vi har här uppe vid 3,40 någonstans då, att den tas ut och sen följs av en ny högre lågpunkt, då kommer jag placera det i den positiva vågskålen. Nästa aktie är Compare IT. Och den har vi här. Har inte jättemycket data på denna heller. Men efter den här kraftiga uppgången så har vi fått en ny lägre topp och en nedgång. Vi ser att en aktien steg ju lite väl fort. Det skapar ju spänningar, och väldigt ofta kommer man tillbaks hela vägen faktiskt ner till ursprunget då. Men här ser vi en tendens till att primärtrenden, den svarta linjen här, 200 dagars glidande medelvärde, håller på att eventuellt suga upp säljtrycket. Vi fick ju en hammerliknande formation igår, alltså en lång svans på nedsidan. Och om vi nu ser att det leder till att de här nivåerna här uppe strax ovanför 6,50 och strax under 7 kronor tas ut, så tolkar jag absolut det positivt. Just nu ser jag helt neutral till Compare IT. Nästa aktie, det är Consensus har vi här.
Och här ser vi att primärtrenden har ju stigit. Vi hade ju en brutal uppgång här till 35 öre. Och sen har aktien fallit tillbaka ner och hållit på konsoliderat kring en platt primärtrend. Nu tagits upp här igen, fallit tillbaka ner. Vi ser att det börjar svansa till sig på nedsidan här. Och vi ser att stängningarna har varit relativt högt upp i de här kursstaplarna. Och det är små positiva pusselbitar. Så att jag sträcker mig till att säga att jag är svagt positiv i den här aktien. Och tror att vi kommer få se nya högre toppar som förhoppningsvis följs av nya högre bottnar och stärker den här lite grann positiva bilden som jag ändå tycker man ser här i konsensus. Tittar vi sen på Crowdsoft Technology har vi här, så kan vi konstatera att den här aktien fortfarande präglas av lägre toppar och lägre bottnar. Vi ser lite grann tendens till att den här nivån här nere i 80 öre ungefär håller på att suga upp säljtrycket, men det är alldeles för tidigt att säga. Än så länge så pekar mer neråt än uppåt, så jag är svagt negativ och tror på fortsatta nedgångar i den här aktien. Och sen hoppar vi upp till Dals Spira Mejeri. Och den har vi här. Och här är jag, vi ser ju att även här fick vi en uppgång upp mot 18-19 kronor. Sen har vi haft fallande kurser och en fallande primärtrend. Kommit ner till den här nivån kring 5 kronor. Kan hända att det eventuellt är på väg att suga upp säljtrycket. Men vi vill ju se att den här pivottoppen och framförallt de här som vi har som kommer vid primärtrenden, den här nivån vill jag framförallt se att den sen 9 kronors nivån tas ut. Men för varje sån här nivå som tas ut och följs av en ny högre lågpunkt så är det en positiv pusselbit. Så att jag från att ha varit negativ till Dals Spira Mejeri. Så det här tolkar jag som positivt och är för tillfället helt neutral till den här aktien. Ursäkta. Nästa är Dextech Medical. Och här hade vi ju en stigande trend som vi ser, en stigande trendkanal som är markerad med de här bruna linjerna. Tyvärr så har golvet i den här stigande kanalen gett vika. Vi föregicks ju av lägre toppar och lite lägre bottnar och nu har det gett vika. Så på kort sikt så är jag någonstans mitt emellan neutral och svagt negativ. Ser vi däremot att de här nivåerna vid 32 tas ut och följs av nya högre bottnar så kommer jag vända på klacken. Men just nu så är jag lite svagt negativ till Dextech Medical och tror på fortsatta nedgångar. Sen har vi bubblarna och det är Storytel och det här ser ju riktigt spännande, en fantastiskt intressant impuls har vi fått här. Dock så är ju aktien uppe vid en psykologisk nivå här vid all time high som det väl är. Nu ska vi se så jag inte sa för mycket. Jag kollar för säkerhets skull så jag inte luras. Det verkar vara all time high, ja. Vi har ju kommit upp här med en uppgång som har varit väldigt, väldigt kraftfull. Kursen har tagits upp till den här psykologiska 100-kronorsnivån och vi ser lite grann tecken på att det börjar gå tungt. Det har blivit ett stort avstånd ner till både de korta och de långa medelvärdena. Så jag kan tänka mig att det kan behövas en rekyl. Men en rekyl som tar ner kursen någonstans kring den här nivån och visa på en positiv candlesticksformation, att det vänder upp från. Och vad är då en positiv candlesticksformation? Jo, det är till exempel en sån här, en hammer till exempel. Och det kan också vara en omfamnande kursstapel som vi ser att vi har en röd box här och sen har vi den gröna boxen helt och hållet omsluter den här, en så kallad bullish engulfing. Det är också en positiv candlesticksformation. Så får vi en sån i den här zonen så är det absolut läge att haka på för uppgång, tror jag. Nästa bubblare det är iMint och den har ju fallit och fallit som vi ser här, men jag tycker mig ändå se lite små positiva pusselbitar i form av att den här nedgången nu har tagit ner aktien till den här nivån. Och är det så att vi ser att vi får utbrott upp över de här nivåerna följt av nya högre bottnar så kan det här bli en riktigt spännande resa, tror jag. Håller eventuellt på att skapa, brukar prata om runda bottnar, och är det så att vi ser att vi får en sån här rund botten och sen börjar ta ut
den här motståndsnivån som vi har här uppe, så är det absolut någonting som jag tolkar i den positiva vågskålen. Det kan också vara så att det här kommer bli någon form av dubbelbottenformation eller någonting sånt där när den här nivån tas ut, och det kommer också vara positivt. Ja, och med det så var vi färdiga med dagens genomgång, och jag är tillbaka som vanligt igen på tisdag och önskar alla en trevlig helg om vi inte hörs imorgon, och skickar över till dig Martin. Ha det svar. Tack för det, Tobbe Rosén. Alltid ett nöje. Vi rullar vidare med bubblare nummer 2 som Tobbe precis nämnde i tämligen positiv bemärkelse, måste jag säga. Det är iMint, och det här bolaget gör mjukvarulösningar för att optimera och förbättra video i realtid. Alltså aktuellt för exempelvis smartphones, där bolaget kanske har störst förhoppning om att bryta igenom ordentligt. Man signade ett 3-årigt licensavtal med det evigt svåruttalade kinesiska mobiltelefontillverkaren Xiaomi i början av året. Och därefter har de ju också skrivit på avtal med Fujitsu, så att får bolaget rull på affärerna så gör de det i alla fall i gott sällskap. Men avtalen har i alla fall inte gett avtryck i resultatet än, och det är kanske därför aktiekursen är ned drygt 10% sedan årsskiftet. Vi får helt enkelt se vilken riktning iMint utvecklas. Med det så vill jag tacka för mig och för Tobbe, och har ni frågor, önskemål eller rent av komplimanger får ni gärna kommentera på klippet nedan. Glöm inte att likea och prenumerera så att vi får fortsätta göra det vi gör. Vi är tillbaka på måndag. Vi ses.